Ja, Jörgen, nu sitter vi här i Telenor Arena och vi ska flytta ut från den. Du ska också flytta härifrån, men inte till Nadru. Du har lite nyheter att fortälla. Ja, det har jag. Jag har precis bestämt och gjort upp ett avtal med Elfsborg i Allsvenskan som jag kommer att träna åtminstone de närmaste 4 åren. Det är lite dubbla födelser kan man säga. För dels så känns det lite vemodigt att sluta redan efter en säsong. Jag känner att jag har känns som att det finns mycket kvar att göra här. Jag hade tänkt mig en betydligt längre tid här. Jag har trivts otroligt gott i klubben och med stöttapparaten och all personal och alla spelare och allting. Supportrarna har ju varit fantastiskt hängivna och passionerade för Stabæk och lojala i både med och motgång. Så jag trivs väldigt, väldigt bra. Trivs otroligt bra i Norge, i Oslo och även att jobba i Tippeligan. Har fått väldigt många nya goda vänner här i Norge. Men som omständigheterna är och med den situationen som har blivit nu med Nadderud och har möjlighet att få ett 4-årskontrakt med Elfsborg som är en av toppklubbarna i Sverige och en av de klubbarna som jag känner passar mig väldigt bra vad det gäller spelstil och föreningsstruktur och så vidare. Dessutom nära familjen då också, 6 mil istället för 30 mil, så blev det till slut så att det växte fram som ett ganska så givet val till slut. Ja, vi är ju väldigt triste och lei för att miste dig, för det har ju, även om det har varit en trubbelig tid, så har det ju varit mycket moro også. Ja, det har varit mycket moro som du säger, och det har varit uppgång och det har varit nedgång och upptur och nedtur som det är i normal säsong i fotboll. Jag är otroligt imponerad på den måte som spelarna har tacklat alla sakerna som har hänt i klubben. Och de har stått pall för det här i nästan varje dag när de har gått till jobbet. Det finns vissa kamper där det kanske känt att energin har varit slut i andra omgången här i höst. Fullt naturligt kanske. Men i det stora hela så kan man nog säga att både spelare och ledare, om man tittar sig i spegeln, så kan man nog säga att man alla har gjort sitt bästa varje dag. Och mer än så kan man inte göra. Fortell lite om tiden. Du kom ju i januari och skulle bygga upp ett lag utan att vi hade några särskilda pengar. Ja, det var ju, vi hade ju en utfordring direkt då, dels med truppens numerär, alltså rent antalsmässigt, där det behövs en 20-22 spelare för att rent träningsmässigt kunna jobba ordentligt på banan med de sakerna som man vill. Och det är klart att när vi hamnar på 16 så påverkar det väldigt mycket möjligheterna, det påverkar konkurrenssituationen och så vidare. Så där har vi fått ta en del grepp då och haft väldigt mycket junior uppe på träningarna. Och det har ju positivt att ha för att vara med, men det får inte bli för många samtidigt för då påverkar det kvaliteten också. Så numerären har ju påverkats lite grann. Och sen klart att vi tittade ju väldigt mycket under hösten på en bakgrundsspiss som skulle ersätta Daniel. Och Ondo var ju inte riktigt tänkt som en bakgrundsspiss, han har ju fått spela ganska mycket ändå. Men det är klart att den här forwardspelaren längst fram i banan, målskytten, Ondo är lite mer tagetspelaren kan man säga, men den här måltjuven, målskytten som vi tittar på andra klubbar som haft Årst, Rushfeldt, Moss, Kimodjo, Pritcha, den typen av goalscorer som gör en 15 mål på en säsong. Den har vi ju manglat i år och det har ju påverkat väldigt många kamper. Palmi och Ole är våra bästa målskyttar och det är mittbanespelare. Så att det sista kampen här mot Vålringen är väl lite signifikativt för hösten där vi har spelat väldigt bra fotboll i banespelet och varit betydligt bättre under långa stunder i kamperna men haft svårt att putta in bollen i mål och i takt med att man har ett överläge men inte får resultat på det så blir det alltid så att motståndarna till slut får någon chans också. Så att det har varit en stor utfordring kan man säga att spela utan en naturlig målskytt. Ja, och nu blir det ända extra utfordringar för vi mister ju sannsynligvis många spelare och så måste vi fylla upp med nya spelare och vi måste fylla upp med ny tränare. Vad har du att säga si till den tränaren som kommer? Vad är det han må
lägger vekt på för att föra arven din vidare? Ja, så det blir ju väldigt svårt att se om, eftersom vi inte vet hur truppen kommer se ut riktigt än. Vi vet inte exakt hur ramvillkorna kommer vara. Det pratas om de här 15 miljonerna i sportbudget, men vi vet väl kanske inte säkert 100%. Det är klart att det blir en stor fokus på talangutveckling. Det blir en stor fokus på egenproducerade spelare i A-laget. Och det är klart att det kan ju också påverka lite grann spelstilen. Stabæk har alltid varit en klubb som har stått för en passningsorienterad fotboll. Och det är klart, ska man överleva i tippeligan och spela en svår avancerad anfallsfotboll med väldigt mycket passningar och mycket bevegelser och mycket samhandling på flera spelare, så krävs det en viss kvalitet och nivå och kompetens på spelarna. Och det kanske man måste backa det bandet lite och spela kanske lite enklare inriktad fotboll om man vill så att säga ta de poängen som krävs för att klara sig kvar. Samtidigt är det också individuella spelare som ska utvecklas individuellt. Och det där blir en balansgång som den nya tränaren får titta på. Det är väl en viktig sak. Sen är det nog viktigt rent allmänt att man inte ser nästa säsong som en isolerad säsong. Utan att man ser nu flytten till Naderud som starten på någonting nytt. Där det inte man pratar i ett ettårsperspektiv utan pratar i femårsperspektiv. Och där man får acceptera då en lite andra premisser och nivåer på Stabæks fotbollslag, och men att bygga någonting som kommer bli bra igen på sikt. Och jag är ganska säker på att Stabæk kommer spela här inne på Telenor i framtiden igen, för det här är en fotbollsarena. Den är byggd för att vara en fotbollsarena, och ägarna har fått marken här för att det ska vara en fotbollsarena, och det kommer aldrig gå för dem att driva den här arenan nu på den måten som de har tänkt sig. Utan jag tippar på att inom ett år i alla fall sätts Stabæk tillbaka. Och då har den här stiftelsemodellen blivit verklighet, och då kommer det här bli en bra plattform för utvecklingen av Stabæks fotboll i ett 5-10 års perspektiv framöver. Det hörs väldigt bra ut. Då säger vi det. Vi tar kanske ett år på Naderud. Så kommer vi tillbaka hit igen, och kanske du också har lust att komma tillbaka igen som tränare? Ja, absolut. Stabæk kommer alltid finnas i mitt hjärta som en klubb som står för mycket värme och positivitet. Och som sagt, jag har fått väldigt många goda vänner här, och stöttapparaten, och vi har jobbat väldigt gott samman, och spelargruppen har varit väldigt bra, och övriga klubben också. Och inte minst supportrarna som har gett oss ett otroligt stöd både i med- och motgång. Och vi har vunnit två kamper i år mot Rosenborg, och jag tror inte kanske supportrarna glömmer den hemresan från Trondheim i första taget. Och vi har haft en del andra roliga hemresor för supportrarna i år. Haugesund borta till exempel, där vann vi med 4-3, den enda kampen som Haugesund tappade i år. Och vi har haft en del härliga fester även här på Telenor, så att det finns uppturer och nedturer, men supportarna har varit där för oss hela tiden, och det är bara fortsätta. Det är viktigt, otroligt viktigt för spelare och ledare att känna att man har supportrar som stöttar både i medgång och i motgång, för det betyder så mycket när man ska vända negativa trender. Tusen tack för din, du har varit fantastisk positiv och väldigt hygglig att ha dig med i år, Jürgen, och så får vi, du må hilsa Tobbe och Bella och Anders Lindrott och sånt, hvis de hänger runt Elfsborg igen. Ja, jag ska göra det. Tobias är faktiskt tränare för Gutte 17-laget och har påbörjat en tränarkarriär. Anders bor inte i Borås, han bor nere i södra Sverige. Bella har lagt av, men är en supporter och finns vid sidan om och hejar, kommer på kampen och hejar. Men Tobbe kommer jag träffa ofta, så jag ska hälsa honom absolut. Jag vet att han har också ett stort Stabæk-hjärta. Härligt, tusen tack. Tack.